Rickard Rakell, hur förlorar mot Finland? Vad säger du om matchen? Ja, vi vet att vi kan mycket bättre och vi spelar inte på topp idag, så vi ska göra det mycket bättre de resterande dagarna, så vi tror på vinst om andra dagar. Vad var det som gick snett idag? Nej, de fick några enkla mål medan vi var nog då väldigt rakt på mål, så men det var inte riktigt som vi tänkte idag. Vad säger du om din egen insats idag? Helt godkänd. Hade några lägen till så tycker jag borde ha satt. Så annars är han för bra, tycker jag. Gjorde mål på en straff i alla fall, kan du berätta om den? Ja, jag tänkte bara att jag missade ett friläge innan, så jag testade bra nu den här gången och det gick. Förlust idag, men ni möter Finland redan imorgon igen. Det är bara revansch som finns i tankarna då, eller? Ja, det är det enda. Det är det enda som finns hos oss. Vad ska ni göra annorlunda då? Ja, vi ska komma in med en annan inställning och köra från start. Tack, Rickard. Tack.